Det största folkbildningsprojektet på planetens historia, så vitt vi känner till i alla fall. Det tar sig helt enkelt. Det är rätt så händelserikt. Det är lite pinsamt att vara svensk. Det är svårt att gömma sig undan intrycket av att omvärlden börjar tycka en massa saker om Sverige. Det är måndag. Det är den 1 mars. Det är 2021 och mina vänner, minsann. Det är dags för ett måndagsmys. Ja, här händer det lilla i det stora. Och vad ska man säga? Vår käre Tengil, han är ju då, som vi kan säga, i opinionsbildningssvängen en riktig förtroendebyggare. Kan man ju lite raljant säga då. Och ja, han kommer med nya pålagor, och det är väl inte så trovärdigt att han faktiskt menar allvar med vad han säger, men han är nog tvingad att göra det här för att, så att säga, visa. Folk måste förstå nu att alla vill inte alla väl här i världen. Och enskilda intressen är vad de är. Anders Tegnells kopplingar till enskilda vinstmaximeringsintressen, de är inte obetydliga. Och det har de inte varit på väldigt, väldigt länge. Det är dags att äta själv på restauranger som inte har egen utgång mot gatan. Och svensken, den tuggar, tuggar och tuggar. Det sa man om svenskar redan under andra världskriget från andra länder. Då gällde det fläsk, margarin och folkkonjak, som Carl Gerhard skaldade, gällande Per Albin Hansson. Inget nytt. Det som är nytt nu, det är att ljuset från verkligheten bryter igenom på grund av att informationen rör sig på ett annat sätt än vad den tidigare har gjort. Där står vi nu. Och nu går det inte längre att gömma sig med samma sätt och metoder som man alltid har kunnat gömma sig när man verkar utan att synas. Det går bara inte längre. Kejsaren är naken. Och det kan alla se nu. Ni är som vanligt jordens bästa publik, och ni förstår varför, som sagt. Ni ser ju var det lutar och ni ser var de ska hamna. Och ni vet varför, helt enkelt. Det är för att vi bor här. I det här landet. Och som sagt, vi är så tacksamma för det ni gör och att ni hjälper till att sprida och förmedla den här typen av budskap. Och som sagt, att ni ber era vänner göra detsamma. Att ni skänker gåvor på Swish och Patreon till den här verksamheten. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är hela grejen nu här. Och jag kan väl nästan säga att nu kokar det ihop så väldigt, väldigt, väldigt tydligt, helt enkelt, så att det, ja, men som sagt, det är inte så många andra på planeten som ägnar sig åt den här, så att säga, typen av särskådning som vi gör då, och det kan man ju tycka verkar närmast märkligt, alltså, faktiskt. Det är ju faktiskt inte så svårt att hitta varken ABB eller Ericsson i kombination med, man kan skriva om Armenien och så vidare, så här, i utländsk press, det kan man göra, men man kan inte titta vilka är det för, vad är det för figurer som varit där då, till exempel. Nej, det där är för svårt. Och ja, man säger ju gladeligen då att det här är det här är de styrande systemen för hela länder, liksom. De, utan dem så har man ingen makt alls då.
Jaha, men det är samma operatör då. Det spelar ingen roll liksom. Nej. Nej, och ja, därför ser det ut som det gör och därför blir den utländska analysen lite tveksam. Men i ledande delar så är det naturligtvis så att man är medveten om det här. Därför spelar man det opinionsbildningsspel man spelar. Då för man måste ta det här i steg för att anpassa då opinionen efter det möjliga befintliga underlaget då, så att säga. Det går ju inte att ösa på för mycket, för då tar det bara, då blir det tokfel helt enkelt, utan det här får man ta i delar, som vi så vackert brukar uttrycka saken. Ja, men vi har kört det där några gånger faktiskt, och som sagt, Sverige är ju en särart i de här sammanhangen nu. Det är inte så mycket att diskutera om det ser alla också då, att det här med högsta domstolen i USA, om vi börjar i USA då, vi kommer tillbaka till både Tengil och Covid-10 och sånt där idag, så det blir inte så stora hopp, men ja, ni kan ju grunderna för det här hur bra som helst, så det är inte mer med det. Det här med högsta domstolen, det är ju så att den har fortfarande inte tagit ställning till att göra någonting för att reda ut det här. Och en variant på det här, det är ju då att man konstaterar att högsta domstolen faktiskt inte gör vad den borde. Och ja, då är det ju en rättsinstans kvar, det är en militär domstol, för att reda ut de här sakerna, till exempel. Och det kan ju vara en poäng med, om man har en rätt så korrumperad högsta domstol, och faktiskt städa ur den på en gång. Det kan ju så att säga vara ett ganska bra steg. Och om nu högsta domstolen inte tar sig samman, så blir det ju förr eller senare så att det kommer ju, ja, så att säga, den instansen, den har ju mist sin trovärdighet hos befolkningen då. Och det är ju lite olyckligt, kan man tycka. Och det är väl inte alldeles säkert att de som är satta att upprätthålla och skydda konstitutionen kommer att tycka det är en bra idé, helt enkelt. Men som sagt, det här är planerat sedan lång tid tillbaka, och ja, ju mindre så att säga militär intervention som behövs, desto bättre är det naturligtvis. Och vi får väl se vad det spelar ut. Det finns ju alltså ett antal nya case som kommer också, och det kan ju vara så att man måste anpassa det här i tiden. Det måste samordnas, och de här avvisningarna i högsta domstolen, det kan ju lika bra vara så att säga tidsförskjutningar. Det finns ju hela tiden nya grejer som ligger för bedömning, och det räcker ju så sagt att en enda, så blir det ju väldiga effekter av det. Och de här delstaterna, de och sin sida sitter ju inte bara och tittar, utan de agerar ju i saken självständigt nu också. Och det blir ju bara allt mer löjeväckande naturligtvis när allt det här kommer fram. Och ja, det är ju, och det är inte exakt bara lite som kommer fram, och det gäller ju alltid ifrån det till de här upploppen, och alltså, det är ju jättemycket helt enkelt nu. Så ja, jag vet inte. Han, Bull Durham, avgår. Han är tydligen klar nu då. Och det innebär väl att det ska väckas ett antal åtal då. Och förmodligen så tar man nycklar, alltså nyckelpersoner, som i sin tur då kommer i kölvattnet på de rättegångar som kommer då, så kommer det också naturligtvis bevispresentation och så, och den kommer ju att dra med sig en massa saker. Och som vi har sagt i jättelänge, så är det väl så att de här underrättelsetjänsterna, alltså, återigen, man måste ställa sig frågan, till vilken nytta, varför? Vem är det som tjänar på dem egentligen? Vad har de hållit på med under alla tider?
Det där är någonting som folk måste förstå nu. Det där är viktigt att tänka på. Och det är klart att om nu rättssystemet dessutom är så här korrumperat som det är i USA, och eftersom det naturligtvis i Sverige är mycket, mycket mer än vad det är i USA. Ja, då är det ju frågan hur det här egentligen bara kan spela ut sig. De här, vad ska jag säga, farhågorna om väpnade angrepp som mitomusten där håller på och orerar om. Det är kanske någonting man ska tänka på. För det är också så, man har sagt tidigare också att även i de här exekutivorderna att de här utländska entiteter som håller på och fixar och donar och stör i senaste tidens svårigheter beror på ett fåtal svenskar. Det säger man ju inte i USA, men man kanske säger det snart i USA då, om man så säger. Och det kanske är så mycket så det är kanske lättare att flytta domstol också, rent utav. Vem vet? Det är ju i alla fall rätt så uppenbart var mycket av skiten kommer landa. Och det ser man också på det arbete som har börjat bedrivas här hemma. Och det är ju faktiskt skrivet rakt ut. Det är ganska så täta kopplingar nu i den här konvergensen, det här konvergensmönstret. Och det är svårt med människor nu som faktiskt inte vill förstå någonting. Det är ju, ja, det är broms alltså på. Det är fullt drag alltså. De tänker inte. Och jag har ätit ensam i gallerier och varuhus. Det är ju ingenting som får dem att tänka. Och det kanske är så att vi behövs mycket då att man låter köra ensam i bilen med munskydd. Det blir väl snart en regel och folk kommer fortfarande kanske inte förstå att det här är nog inte riktigt, riktigt som det borde vara någonstans. Och sen kan man väl, möjligen då när barn får dispens för att köra själva utan körkort eftersom de inte får två i bilen. Då kanske svensken faktiskt kommer att pigna till här nu. Och vi behöver ju inte nå några 50% sådär, så det är ju liksom, men den här breda massan är verkligen bred och massa. Det är ju så. Och folkbildning har ju aldrig i historien i Sverige haft något annat syfte än vad det har haft. För annars hade det inte sett ut som det gör. Och det kommer vi tillbaka till och varför det är så. Det är riktigt, riktigt svenskt och Stockholmsbyråkratiskt. I Estland, Lettland och Litauen har man naturligtvis sina juridiska system, sin byråkrati och så vidare. Och det är naturligtvis helt självklart att man gör den första militära testsajten för 5G i Lettland. Ja. Vilka som sitter ihop med Qualcomm, det är väl kanske inte så svårt då. Ja. Det är det gamla vanliga, helt enkelt. Och den som inte ser det nu, att de sitter ihop, ja, det är väl lite halvrassligt. Justitiedepartementet i USA, de annonserar att de har mer än 300 människor som har blivit åtalade för de här upploppen. Och de här upploppen i sin tur då är ju någonting som har arrangerats och regisserats av någon part. Och frågan var ju sen tidigare då, vad visste Nancy Pelosi om det här förhand, och visste hon någonting om det här och så vidare. Och den frågan har nu fått sitt klara svar. Det har den också fått. Nancy Pelosi visste förhand om det här, och hon var tillfrågad om man skulle ta in National Guard för att stärka upp säkerheten. Och hon
avvisade det förslaget helt enkelt som talman. Det var ju otur att hon visste allt innan det hände. Och till och med såg till att det inte blev någon förstärkning där då. Det var ju tokigt. Jaha. Så dumt det blev. För Nancy. Det är tråkigt för Nancy Pelosi verkligen. Och vi är verkligen jätteledsna för hennes skull. Det är inte sant att vi är det. Det är som man säger, man har bäddat dåligt för sig när man hamnar i den där situationen. Joe Biden, han har hamnat i en annan situation och det vet inte vi riktigt hur det förhåller sig i verkligheten, men det intryck han ger i alla fall är ju att han, precis som Donald Trump uttryckte, ska vara försiktig med vad han önskar sig i de här 25:e tillägget då, när man så att säga på grund av psykisk ohälsa eller så att säga otillräcklig psykologisk prestanda då. Man är inte förmögen att utföra uppdraget att vara president helt enkelt. Och visar det sig då att det till och med finns medicin utskriven av läkare för Alzheimers och sånt här, då kanske det inte är så lyckat för Joe Biden i den delen heller. Nej. Och ja, det är väl ingen risk sådär, och även om Kamala Harris skulle tillträda då, om Joe Biden avgår, så är ju så att säga allting är redan spantat och klart för vad som ska komma. Så är det också. Och det kommer ju inte precis bara från ett håll nu, utan det kommer från många håll. Men en fråga som är lite grann sådär central kan man säga då, det är just den svenska rollen. Om det verkligen går att spela ut hela den så att säga amerikanska delen av pjäsen då för sig själv, om inte den är i sig beroende av andra saker eller andra förutsättningar, ska de ska så att säga spela in i det här. Några av de sakerna är uppenbart på så vis, och det kommer vi tillbaka till, och det handlar om HSBC och Huawei och Hongkong i den delen. Det gäller ju så att säga att få de här olika perspektiven att samverka i sekvenserna. Och det är väl kanske så att det behöver hända någonting på den kinesiska sidan kopplat till England till exempel. Och City of London. För att man ska kunna spela nästa steg i den amerikanska inrikespolitiska utvecklingen. Det är värt att tänka på. När Joe Biden står och säger att han inte, ja, jag vet inte vad jag är ungefär då, att jag tappar det totalt, då är ju inte det någonting som passerar obemärkt hos någon. Det är, ja, en tragisk historia faktiskt. Det kommer att bli dramatiskt på många olika fronter samtidigt alltså. Fast de är asymmetriska men har ändå ett inbördes beroende då. Det är det som är själva brylen med det här strategiska planeringsarbetet. Och ja, man är svårt att tro att Donald Trump, han planerar för nästa administration, och det må ju vara så att det är 2024, men kan man ju säga så här då, men om det är 2024 så ska han ställa upp på samma sketna förutsättningar som man uppenbarligen då inte vann på. Så lär det inte vara, nej. Så när han säger att han planerar för nästa administration, eller Mark Meadows säger att Donald Trump säger det i alla fall, ja, då är det väl vad det är. Helt enkelt. Men som sagt, det är inte säkert att det går att spela exakt. Det kanske behövs, så att säga, även om vi tittar på förloppet i USA rakt utifrån sådär, så kan det vara så att det har så att säga beroenden bakifrån då.
i form av banker, handelscentra och så vidare. Så här, och det olika avtalsavtal och sånt kan vara krångla till det här, helt enkelt. Och där får man vara försiktig då, och det är man naturligtvis, det här förstår man, från den sida som planerar eller sköter den strategiska planeringen här. Det är inte någon gång det har varit så här hårt draget för den djupa staten, det är alldeles säkert. Och de kommer ju då, de här smällarna, de kommer obenhörligt och snabbare och hårdare. Det är immaterialrättsliga komplikationer nu. Man börjar diskutera om det här med vaccin. Att sitta patent på vaccin. Och det är ju rätt så uppenbart att priset då har ju en del i det här. Ja. Och det är ju jättesäkert så att läkemedelsföretagen gör inte det här av välvilja. Det är helt säkert. Och det i sin tur väcker ju frågan, de där läkemedelsföretagen, ska vi tillåta dem överhuvudtaget? Är de en bra grej för samhället att ha? Eller borde det ligga på, så att säga, någon form av instans som samhället ombesörjer då? Alltså det verkar vara, man får nog säga att det är liksom en infrastrukturell angelägenhet för samhället ändå då. Och då kan man väl möjligen tänka sig att immaterialrätt är liksom, så det är någonting som faktiskt, det är mycket speciellt och det är många människor som tycker det är bra. Av sig själva alltså. Och tror att det är drivkraften liksom, förtjänsten. Men de har samma människor, de vill inte tro liksom att en rådman, en domare eller en präst eller en polis eller om de drivs av vinstmaximering som främsta skäl. Är det särskilt lyckat verkligen? Nej. Och ska, en militär ska vi väl inte tala om. Alltså det är väl den allra sämsta kombinationen egentligen. Det måste man väl ha klart för sig, kan man tycka. Men det är ju inte riktigt så. Och ja. Det är moderata terrorister som vi organiserar, finansierar och så vidare och så vidare. Det har vi alltid gjort då. Vi är säkerhetspolis och så vidare, militära kontingenter som har varit utbildningsförband och så här. Och ja, i Hultqvists föga moraliska värld så heter det då att svensk militär i hemlig spionoperation mot IS då. Ja. De här moderata rebellerna, ja. Mm. Och det här måste folk förstå, att de blåljuger 180 grader så att säga ifrån verkligheten. De har inte en, alltså inte minsta samvetsförebråelse för att ljuga rakt ut. Det är bara så. Och så har det alltid varit i Sverige under parlamentarismens dagar. Och det är ju lite trist, och folkbildning har ju därför också varit för att bevara det här systemet. Och som alla börjar kunna se, om de bara vågar titta, så ja, grundlurar det helt och hållet. Sen 2016 då så ingår svensk militär i en hemlig spionoperation mot IS. Jaha. Så där ja, så är det ja. Mm. Och man vet att Barack Obama var inblandad i allt ifrån finansiering till armering, alltså beväpning av Al-Qaida och IS och de här grejerna. Och där var familjen Khashoggi och även då Hariri från Libanon inblandad i de här grejerna. Inga mönster. Inga alls. Nej. Och Hariri blev tagen av Mohammed bin Salman och
bin Salman sägs ha mördat Khashoggi. Det hänger inte ihop alltså. Det är bara liksom, det bara är just så, men ingen känner varann, ingen har planerat någonting. Ingenting. Nej, då, eller så är det något annat då. Men, det är, blir ju ännu mer uppenbart, så ingen behöver vara osäker. Och coronaåret blev ju börsfest istället för finanskris, och skuldmättnaden är ju liksom inte något ämne som SVT-analys tycker man ska beröra i de här sammanhangen. Men balansräkningarna är vad de är, och de är fulla med cancer. Och den går inte bort, helt enkelt. Det är ganska så tråkigt, ja, att konstatera hur det här egentligen är alltihopa. Och vi, nu kommer vi få se en upptrappning också i så att säga militära sammanhang, en riktig teater då. Det är ju så att det här är koordinerat och planerat, och mellan då, först och främst då, Washington, Moskva, Peking i den delen som motverkar den djupa staten utomlands och i respektive hemland. Och så måste det ju vara. Vi kommer ju få se en upptrappning här med säga, mera skräniga, ja, yvigheter från militärt håll i USA eller på NATO-sidan, och mera kallt men ändå höjt tonläge från den ryska sidan. Så är det också. Samtidigt som det här kommer att spilla över på England till exempel, relationen mellan Kina och England i det här. Och det beror till exempel på kontroversen med Hongkong. Och den i sin tur skärps nu dramatiskt. Och där handlar det om det kinesiska rättssystemet. Och ifall det var någon som trodde då att de här fåtalet svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och har varit där i storleksordningen 200 år enligt kineserna själva, har den här familjen hållit på det viset, att de inte skulle ha lagt sig i kinesisk lagstiftning, känns det särskilt trovärdigt när de har gjort det överallt annars? Nej, det gör nog inte det, va? Och ja, det är som det är, och det är någonting som alla har att tas med. Det är ju liksom det som är själva kraften, att rötan sitter så djupt i respektive land. Men det är lätt att tro att nej, men det är bara de där, men det är bara telekominfrastrukturen, det är bara kraftförsörjningen, då är det ju inte så bara, men det, grejen är att när någon har kommit i besittning av de krafterna, då slutar den inte att göra saker. Då börjar man det här med liksom, komma med lilla stiftelsen och finansiera juristutbildningar, och sen har man börjat få in fingrarna i lagstiftningsapparaten. Då är det ju som det. Det där är liksom, det är satt i system, om vi säger som så. Och det ska man nog inte glömma bort här nu. Och ja, media hävdar att en amerikansk ubåt då var klar och ja, låg beredd då alltså, och sänka ryska krigsskepp, alltså marina enheter där, 2018 efter den här Tomahawk-insatsen då i Syrien. Varför trappar man upp så här nu då? Därför att det är mera saker som ska spelas ut, och då ska jag så att säga, det här är, nu ska det till en viss rädsla för stor konflikt här, fast det är på låg nivå, det är bredden, alltså de breda procenten som då så ska känna lite skrämsel då i det här. Och ja, det är bara att konstatera att Mike Pompeo, han är kvar i politiken i högsta grad, och han är som sagt numera med i den här lilla är den väl inte heller, den här J. Sekulow
organisationen då, som är ungefär som en internationell, eller ja, som ett internationellt förvaltningsbolag, om man ska kunna kalla det för, som skulle kunna tänka sig att administrera administrationer tills dess att de hade någonting att komma med själva, så att man kunde börja gå. Så, och det är ju en sak som man inte heller ska släppa så där. Det är rätt så mycket bråk i USA om olika, ja, vad ska man säga, vad som ska hända och vem gör vad och varför det här då. Och det är som sagt, de har inte så många perspektiv. Det är ju, de tittar inuti och sen är på något vis är ju då USA vägledande, som de upplever det på det viset. De kan inte se liksom att den här entiteten som faktiskt styr USA, det de kallar för djupa staten också, den är ju faktiskt global. Men de kan inte, och då kan de absolut inte föreställa sig att det styrande för det här, det kanske är så illa att det här är äldre än vad USA är, till och med. Och då kan de fortfarande inte begripa att det kanske finns reminiscenser kvar sedan gammalt tillbaka. Alltså. Ja, men Michael Flynn och Sidney Powell, de uttalar sig naturligtvis som de bör i det här och säger att det här är inte alls över, och de här juridiska processerna är inte alls över och det kommer fler och så vidare. Michael Flynn, han är ju mera, och så att säga, är han lagd åt att, ja, tycka att det är liksom militär fortsättning på allting här. Och ja, vi kan väl säga så här att utan en upplyst och medveten befolkning i en tillräcklig omfattning så lär det inte bli någon förändring, om vi säger som så. Det kommer inte någon vit riddare. Det är själva poängen. Det här bryter när man lyckas få tillräckligt många att förstå tillräckligt mycket. Och sen får de andra anpassa sig helt enkelt. Så kan man säga lite hårt. Det är inte mycket annat egentligen. Och det kommer att gå dit det ska. Det är ingen som helst diskussion. Vägarna kan dock variera något fortfarande, eftersom de här, så att säga, förloppen och händelserna, de måste ju gå kanske omlott, och sen kanske de måste gå parallellt i förhållande till ytterligare för att få de här synergieffekterna i opinionsbildningen som man måste ha. Det är alltså inte någon sån där jättegrej eller liten grej som man bara sitter och tänker ihop så där. Det går inte. Det är helt jättemycket svårare än så. Och ja, det är ju KTH, Sveriges snabbaste superdator, minns vi. Så ja, det är ju liksom, och då Knut och Alice och Wallenbergs stiftelse och så. Ja, det är som, det är inte så mycket att säga egentligen. Och ja, man testar covid i avloppssystemen på KTH, och där finns det då stiftelser inblandade också. Och ja, det är som hela utbildningsväsendet är ju precis vad det är. Det är samma Knut och Alice som i Estland. Och, men inget egenintresse alls i de här sammanhangen. Inte någonstans, någonsin. Nej. Ja, ja. Det kan ju vara så och det kan ju inte vara så. Och FN-siffror säger att det är miljoner som har dött av restriktionerna och inte lika många av själva covidiotin då. Och, men det spelar ingen roll, utan det är munblöja på, och det är det ena med det tredje, och det är liksom vad det är. Och ja, vad ska vi säga egentligen om det här med FN då? FN verkar vara liksom stå inför någon form av reformarbete helt enkelt, och som jag sagt, det behövs överstatliga organ i den meningen för att, så att säga, vara ett samtalsforum åtminstone. Och det kan ju finnas ytterligare naturligtvis också saker som man måste göra tillsammans. Och ja, när Picassos målning Guernica återlämnas till familjen Rockefeller enligt New York Times, så ja, det är en antikrigsbudskap alltså. Då är det ju något som händer naturligtvis med signalvärde. Och det är väl intressant kanske att tänka på i det här läget. Det kommer att bli de här förändringarna, men det är naturligtvis beroende på alla de andra omvärldsfaktorerna, utvecklingsperspektiven för de olika
omvärldsfaktorerna helt enkelt. Det är som sagt ett rätt stort spel det här. Och det kommer att gå bra. Det finns ingen möjlighet till något annat. Oslo tar krafttag. Alla restauranger och butiker stänger. Naturligtvis gränsen mot inresan från Norge får man inte göra nu, sägs det. Å andra sidan så det kan ju sägas och göras olika då, om man säger. Men i alla fall opinionsbildningen ligger så här. Det är ju den vi pratar om då. Och ja, det är ju mycket oväntat. Helt enkelt. Och Finland gör krisinsatser idag och stänger ner och har sig. Ja. Varför gör alla omkring oss det för? Egentligen. Det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Det kanske kommer hända något. Det sägs att Hillary Clinton ska vara i Norge den 8:e också dessutom. Det är ju speciellt. Ändå på alla på kvinnodagen där. Att hon åker just till Norge. Ja, ja. Kanske Nobelkommittén är där också. Vem vet? Kanske det finns svenskar där också. Corona kommer ju inte försvinna för att vi vaccinerar, säger herr Tegnell nu. Och det är klart att då kanske någon undrar, vad ska vi vaccinera oss för då? Om det inte... Man kan ju smitta med den fortfarande så. Man kan ju bli sjuk med den också. Det är sådär. Ja, och dessutom var vaccinet kanske inte sådär jättebra. Men som sagt, det är inte riktigt alla som är med i matchen på den delen. Och som sagt, skuldmätat är det ju ändå, så ekonomin kommer aldrig att hämta sig. Det finns inte på en karta. Det kan möjligtvis vara en massa fantasifulla, ja, finansingenjörskonster. Ja, och det kan man ju tänka att det kan man säkert hålla i liv med någon stund till. Men förr eller senare så tröttnar även marknaden på de där grejerna. Och då är det som det är. Det är ju risken att man ställer till någonting mer än vad man kan hantera om man underhåller det här för länge också. Det är, ja, det är så att Göran Rosenberg faktiskt har börjat snoka i sånt som reviderar historien. Det är bra. Det är bra att han gör. Faktiskt. Det finns otroliga kontroverser som egentligen är öppna i det här. Det är ju lite grann av den leken vi har hållit på med hela tiden. Liksom. Det är ju att sitta och bläddra i gamla böcker och så vidare. Gamla arkiv eller utredningar eller sånt där. Och det är ju lite spännande då. Och ja, en artikel eller en rapport, en officiell rapport då av kapten Vidkun Quisling. Och ja, handlar det om eländet i Ukraina då. Och det här går ju liksom inte riktigt i linje med vad personer har, de har ju tillmätts en roll då. Och det här faller den här, så att säga, rollbildningen rätt rejält. På, inom ett ganska känsligt gebit. Och som man säger, när det gäller då Göran Rosenbergs kredibilitet då, när det kommer till att, så att säga, härbärgera religiösa kulisser. Så då är, måste man ju anse att där är han ju liksom en tung gubbe. Det är ju han, de, honom lyssnar man på. Från det där gänget då. Och det är ju viktigt att de har någon, så att säga, som väcker tanken hos dem. Som absolut inte kommer att ta tro på någonting. Som inte kommer från en betrodd. Sådär. Utan de har ju en idé då om tillvaron och livet och sin syn på sig själv och så här. Och då är ju den ofta då rätt väl rotad så.
Så det går liksom inte utifrån på det sättet. Och det där är ju någonting som är, ja, inte mindre än stort i alla fall. Som Göran Rosenberg just har satt igång. Och som sagt, det är bra om ni i Norge faktiskt hjälper till och pushar lite för de delarna nu. Det är så att det måste tas tag i den delen också. Helt säkert är det så. Helt jävla säkert är det så till och med. Det kommer vi att bli varse. Och Norge har nog faktiskt lite lättare, inbillar jag mig i alla fall, att hitta de här gamla. Det är ju liksom inte riktigt lika välstädat, har jag en känsla av, från länge tillbaka, som det kan verka vara här i Sverige mellan varmen. Covid-utbrott på SCA i Munksund, 10% av personalen drabbade naturligtvis. De här nedstängningarna, det är ju så att när man sanerar det här så kommer man naturligtvis att behöva ta bort korruptionen, det är ju själva saneringen. Och ja, då är ju det också där korruptionen finns. Och man kan ju säga så här att underleverantörs Sverige har en del förändringar att se fram emot, om man säger som så. Det är alldeles uppenbart att det är på så vis. Och det måste man komma ihåg. Det är ju liksom inte så stor mening att göra någonting alls om man låter korruptionen bestå. Så är det också. Och det är på riktigt så. Så det är liksom inget. Det är bara som det är. Och vi kan inte göra så mycket åt den saken. Och då kommer vi väl fram till Facebook då. Och ja, stämning naturligtvis, stämningstalan mot Facebook över monopol, eller för monopolbeteende då. Och den var på $650 miljoner. Och det är en delstat. Så mycket muskler har inte Facebook så de kan klara sig mot särskilt många sådana. Nej. Nu är det mellan hammaren och städet. Och ja, vem vet. Joe Biden kanske förstatligar Facebook. Och ingen kan ju klaga för då, eftersom han är deras man. Det vore en snygg grej. Förstatliga Facebook och YouTube. Och han kommer ju till och med få AOC med sig. Och det finns inte en demokrat som kan klaga över det, att de får makten över Facebook och YouTube. Sen blir det väl förärligt om man åker fast för en massa grejer helt plötsligt. Om man just har gjort det där. Det blir ju dumt. Men det blir ju roligt om det blir så. Det kan man ju tycka. Och ingen kan ju beskylla Donald Trump för att ha gjort fel då. Om det skulle bli så alltså. Otur för Mark Zuckerberg med andra ord. Det är, ja, här brinner det idag. Det är storbrand på internatskolan i Sigtuna och det är ju speciellt med det svenska utbildningsväsendet, det vet vi ju. Och jag vet inte om det sitter så mycket väggarna där, men det gör det väl alldeles säkert. Det är i alla fall ingen slump att det där brinner upp nu. Det är alldeles klart. Vad det har bäring på får vi väl se, men ja, någonting är det ju. På tal om noblessen då, om vi ska utkalla dem för det, så de, ja, så här, kungahuset Windsor där och den här prins Harry och hans Meghan då. Nu har prins Harry uttryckt att han fruktade för att Meghan skulle gå samma öde till möte som
prinsessan Diana gjorde. Och ja, man kan ju tänka sig, om man tittar på prins Harry och så tittar man på prins Charles. Och så tänker man så här. Alltså, hur liksom genetiskt sett kunde det bli så där liksom? Är de släkt alltså? Ja, till exempel. Kan man sak i det också. Och ja, prinsessan på vift, hon har ju som sagt gjort en hel del insatser nu för att, ja, vad ska man säga, föra ljuset från verkligheten till kanalöar och skatteparadis. Så man kan väl säga att kungahusens tid, ja, man kan säga att deras verkliga ledarskap inte var så himla bra. Så kan vi säga. De betedde sig allt annat än kungligt. Det var vad de gjorde. Helt enkelt. AstraZeneca uppges ha sålt innehavet i Moderna. Och ja, det är lite dumt det här. Faktiskt. Hela skådespelet med covidiotin. Och ja, vi skrev så här om, för att sammanfatta det lite grann, att i januari nämnde vi att Kina började använda covid-test i form av anala pinnar på skolbarn och hävdade att det var mer exakta än metoden för nasala pinnprover. Ja, och man kan ju också säga då att det borde ju folk begripa nu, att nu kör de med en alltså. Men de sitter ju så rädda så de fattar inte ens att de har driv med dem. Ja, Kina kräver också dessa inträngande cirka 2-3 tum tester på vissa resenärer som kommer in i landet. Ja, då får vi köra upp det längre då till de fattar något alltså. Helt enkelt. Nyligen rapporterade en grupp amerikanska diplomater och deras familjemedlemmar att de utsattes för de anala svabbarna. Som svar hävdade Kina först att testerna gavs av misstag, men senare backar man bort helt från det här för räknar man att någonsin hade krävt anala svabbar för amerikanska diplomater. Men liksom man inte fattar någonting ändå när det börjar bli sådär, då måste man rycka upp sig, man måste andas djupt och så tänka efter att jaha, ändå. Det är nog så. Men diplomaterna släppte ju inte den här frågan då naturligtvis, som har vädjat till USAs utrikesdepartement som redan har sagt att de åtagit sig att bevara värdigheten hos amerikanska diplomater och deras familjer. Ja, underbart alltså. Så vi kan alla vara överens om att testet är helt obetydligt. Men om så är fallet, varför är värdighet endast reserverat för regeringsmän? Alltså, det skrivs ju rakt ut. Alltså, förstår man inte nu att det här är liksom helt, det är en riktigt larvig teater. Men vad skulle inte värdigheten hos andra människor som åker på de här rövintrången då på flygplatsen? Det är ingen, nej. Men, och det förstår inte lagstiftaren heller. Eller de som sätter reglerna för det här. Vad förstår de då? Om de inte förstår det. Det är ju liksom, det är ju jätte så alltså. Och regeringsbyggnaden stormad i Armeniens huvudstad då. Och ja, vi sa ju det här, nämnde ju det här förra veckan. Och ja, vad är egentligen att säga? Det kan vi säga så här att om man googlar Ericsson och Armenien, då hittar man någonting, och googlar man ABB och Armenien så hittar man något annat då. Och ja, företaget Horizon är parten till det välkända schweizisk-svenska ABB-företaget i Armenien, som är ett av de ledande i världen inom elektroteknik, robotik, kraftteknik och informationsteknik. ABB-företaget tillverkar högspännings- och lågspänningsutrustning av hög kvalitet. Och ja, det är vad det är. Det här, som vanligt, ingenting annat. Vi konstaterar att Sverige är inte alls vad det har förespeglats att vi är, och vi har naturligtvis inga som helst föreställningar om att ABB och Ericsson bara är snälla och gulliga mot de här länderna och inte alls håller på för egen
nyttas skull. Och ja, vad tror man med de här restriktionerna idag? Ingen blåsning alls naturligtvis. Det är ju liksom, hur långt ska det behöva gå innan befolkningen reser sig, som sagt alltså. Det är ju jätte konstigt, kan man tycka. Men ja, det är hårt nu här på slutet att få de sista överkanten med oss i det här. Och det måste vi få, annars går det inte. Vi måste ha med oss tillräckligt många. Det är här i Sverige på det viset att folkbildningen har då varit så där helt enkelt. Och Olof Palme beskrev en gång då att som en studiecirkeldemokrati där folkbildningen är en central del i att stärka och främja demokratin med dagen, men dagens system där studieförbunden tillåts växa och blivit ett slags parallella socialkontor där de som vill fuska fått ett obegränsat bankomatkort med gemensam PIN-kod. Och det var nog inte vad Palme hade i åtanke, eller kanske just vad Palme hade i åtanke, lägger vi till. Det är symptomatiskt att det krävs terrorforskare och en socialantropolog snarare än folkbildningsforskare för att avslöja hur den svenska folkbildningen ruttnar inifrån. Ja, det var väl så kanske då att när... Ja, det är ju fullt och riktigt antagande att den ruttnar inifrån, och vad kan det möjligen bero på? Jo, det kan möjligen bero på att kärnan, eller fiskens huvud, har varit korrumperat från början. Det finns korruption där och sen växer det ut korruption vidare. Och nu är korruptionen nere på så låg nivå att den inte går att dölja på minsta vis. Och det är precis som Magnus Ranstorp skriver i de här artiklarna. Han gör ju inte det frivilligt på sin sida. Det är ju inte liksom som... Hade vi haft den här folkbildningsresursen oss tillhanda, då hade ju det här varit över på 5 minuter. Det här är ett spektakel som omsätter ungefär 4,5 miljard. Och det är alltså oceaner med mygel. Det är liksom... ja, vad kan man säga... Man skriver alltså att det är fullständig panik som råder inom folkbildningsfamiljen efter vår artikel som träffade studieförbunden i Solar Plexus. Ja, den här artikeln som terroristforskare Magnus har varit med och författat då, den är ju någonting som man inte författar frivilligt, även om man kommer göra allt för att säga att man visst gör det. Men det bär inte trovärdighetens prägel att man har varit terroristforskare och missat alla de här grejerna. För han är faktiskt inne också i det här han skriver på att det är ju liksom mycket mer betalt för om man får då, ja, invandrare i sådana här som inte har personnummer då i de här cirklarna. Och då får man 4 gånger pengarna. Och det här omsätter alltså totalt sett 4,5 miljard. Det är lite sådär, ja, vad ska man säga, det är nog helt otroligt alltså, det är svenskt alltså, det finns i princip ingen verksamhet alls alltså, utan det är bara liksom administrerar en massa bluffar hela tiden, och det är ju som, ja, vad ska man säga, man har ju liksom små, ja. Så här till exempel då att Storuman då, de hade nästan 3000 kulturarrangemang mellan 2017 och 2019. Under samma period hävdar ABF att deras studiecirklar har haft då alltså 6695 deltagare. Och det är inte illa alltså för en kommun med knappt 6000 invånare. Det är som inte... Ja. Det är... helt makalöst. Och det har varit meningen att det ska vara så här. För om det hade kommit så att säga seriösa försök till folkbildning, och då är det ju så, då har man ju, de ska ju motarbetas då givetvis.
Och det är därför man, så att säga, är beroende av de här stigmatiseringsbegreppen också. Kritisera banksystemet och då kommer ju Expo höra av sig liksom. Då är det ju bara så att du får inte, säger du då så här, men jag tycker att historien ska alltid ifrågasättas så den kan omvärderas. Men vad är det, eller vad menar de då, att Göran Rosenberg är antisemit nu när han sitter och håller på så här? Och men om någon annan ifrågasätter någonting, då blir det helt plötsligt antisemitiskt, till exempel. Ja, och därför måste de här slaskbegreppen suddas bort. Det går inte. Det är ju liksom, de har inte någon bäring på verkligheten så etymologiskt. Det är bara trams. Och folkbildningen är alltså kapad från dag ett, såklart. Och sen har man ju, så att säga, garanterat verksamheten genom att sätta korruptionen högst upp direkt. Det har aldrig funnits någon möjlighet till någonting annat i utvecklingsvägen. Det har bara varit så. Sen har det naturligtvis varit en hel del utbildning där som, så att säga, har bedrivits av de som tror att de gör någonting annat. Men ja, det har ändå styrts på det viset att vi skulle hamna i ett läge där befolkningen i alla fall inte visste mer än vad de visste innan. Som utvecklingsriktning då. Det är ju sådär lagom snyggt, kan man tycka. Men så är det. Och verkligheten är också den att vi har ju faktiskt en hel del sådana här grejer. Det ABF och de här grejerna skulle ju kunna vara bra grejer. Om man pysslade med rätt saker, vill säga. Det skulle ju kunna vara något. Och då kan man ju säga så här, det går ju inte att ha obildade människor till att leda den här typen av bildningsföretag. Det finns ju två modeller då som de har kunnat välja mellan, de stendumma eller de korrumperade. Så är det. Och ja, vad ska vi säga? Det blir åtal, säger Peter Navarro, och det blir några strategiska åtal som kommer att leda vidare i det här. Och det kommer i en eller annan omfattning att bli militärtribunaler alltså. Men det ska väl helst vara så lite som möjligt av den typen av hantering. Tycker jag vore önskvärt. Men för där är det ju som sagt lite andra straffpåföljder när det gäller den typen av brott som behandlas i sådana instanser. Och det är väl kanske förhoppningsvis inte så mycket som man lätt tänker sig att det kan vara sådär. Men förhoppningsvis är det väl bättre då. Men det vet ju inte vi, som sagt. Det lär vi ju få se. Och ja, NATO skriker om att Ryssland är ett existentiellt hot och ja, de måste helt enkelt använda våld för att betvinga de här. Det börjar alltså skramla nu då i det här. Och det är för att få känslorna hos människor i en eller annan riktning. Finland stänger ner på grund av smittläget och det kan man ju, som sagt, diskutera här. Vi blir alltså, ja, de stänger ner 3 veckor och nu är vi då i princip isolerade då från omvärlden i det här. Och det är ju intressant, måste man ju säga. Här, just nu. Det tycker jag är lite speciellt, helt enkelt. Och ja, presidenten Trump, ja, han anfäktar ju då att det är fusk och det är elände och det är det här, och Sidney Powell och Michael Flynn, de backar fortfarande upp det här och det kommer fram mer och mer och mer bevisning och nu kommer det fram belägg för att en Capitol Hill-tjänsteman på Pelosis kontor gjorde klart under månaderna före upploppet att National Guard inte skulle utplaceras för att skydda Capitol på grund av man bara liksom optik, helt enkelt. Alltså
det var inte så alltså. Ja. Så Nancy, hon kände alltså till då att det båda skulle bli upplopp då, innan kände hon till omkring. Och sen så nekade hon att det skulle tillföras med militär personal. Så de inte skulle tappa kontroll över situationen. Det nekade hon till. Då kan man ju säga så här, det ser inte bra ut för Nancy. Nej, det gör det inte. Det ser helt värdelöst ut för henne. Faktiskt. Och det kommer att bli rätt så svårt för många av de här, tror jag, att undvika långa fängelsestraff alltså. Sen vet inte jag om det kanske är, ja, som sagt, det är, så blir det militärdomstolar så där, då är det ju som sagt som det är då. Den där underrättelsetjänsthistorien är naturligtvis, ja, som det är, och som Gateway Pundit skriver idag då, att låt oss ge en avskyvärda bildbar krädd för en sak. Han berättar sanningen om Obama. Obama-administrationen spionerade olagligt på Donald Trump och hans kampanjpersonal. Vi vet nu vilken förnedrad och skamlig organisation CIA är, och CIA har alltså förrått konstitutionen. Och då kan man ju säga så här att då amerikanska rättsväsendet kanske, då blir de lite mer beroende av militära domstolen. Och återigen, det blir frågan liksom, vad ska man göra med de här underrättstjänsterna egentligen? Ja, helt utan sådana kan man ju inte vara, men det handlar ju mest om den interna grejen då. Och sen får man ha ett kontraspionage också inom det här. Men att ha liksom en stor utlandsfirma som bara ingen vet egentligen hur många de är, och som finns över hela planeten där, det kommer nog inte vara så länge till, nej. Det är svårt att tro. Och den har naturligtvis då i sin tur, ja, evolverat till att börja växa ihop då med de här legoknäcksföretagen och som Blackwater och så vidare. Och det är ju på så vis som Blackwater kan växa organiskt genom att ha liksom sitta ihopkopplade med underrättelsetjänsterna. Och då blir det ju liksom så här svängdörrar. Det går hit och det går dit. Det går runt en liten bit. Startar med ett kick. Det är en makalös manick alltså. Sådär. Ja, och ja, Maxine Waters naturligtvis. Och det får vi ju ta upp också då. Och hon blir stämd. Och vi kan väl anta att i de här tiderna så är ju då Lindwood i ropet. Och han kan väl en del av förtalsrättegångar då. Han klarar säkert av att hantera den processrättsliga delen där alltså. Vilket argument som ska dras när och varför. Det är nog inga problem faktiskt. Och Maxine Waters sitter väl lite i hissen. Att det här kommer nu är naturligtvis ingen slump det heller. Det är när omständigheter kommer till förberedelse som det blir klart vad som är tur. Och sen kommer det då det här som är lite, ja, vad ska jag kalla det för? Lite speciellt då, måste vi väl nästan säga, att HSBC stäms i Hongkong av Huawei. Och det här ökar ju trycket på, inte minst på England då. Och ja, man tycker att från, ja, Pekings sida då, HSBC, och det blir ju ett opolitligt företag som innebär, ja, det blir någonting som blir stor skada för bankens Asienberoende här. Och vi får väl nästan säga så här, det har väl tvättats lite pengar, och vi ska nog utsläta att det finns andra banker inblandade med HSBC i de här sammanhangen. Det här har varit penningtvätt. Och ja, att han säger så här, Noel Quinn som är vd för HSBC. Han har tidigare sagt att banken har blivit måltavla för både Peking och Washington. Alltså båda, det är konstigt ändå. Alltså. Och så är det Huawei också. Men det sitter inte ihop och det är inte någon koordination. Och det finns framförallt ingen ytterligare part som just inte nämns, bara sådär.
En som är isolerad nu dessutom. Ja, ja. Och Kina håller på att skoja med de här covid-testerna allt vad det går. Ja, det blir bara mer och mer bisarrt det här. Situationen lär inte bli bättre i och med att banken nu dras inför rätta i Hongkong. Möjligen med politisk påtryckning. Mm. Möjligen, ja. Och möjligen så är det så att det här kortet, eller den här förloppsutvecklingen, måste kanske gå lite längre innan andra saker eller ur andra perspektiv kan ta vid. Det kan mycket väl vara på så vis. För man ska ju ha klart för sig att det inte är en obetydlig del av narkotikahanteringen på jorden som går via HSBC. Men det går ju liksom inte bara med en bank så. Det finns ju fler som tvättar pengar åt de, så att säga, som har jättemycket pengarna i den delen, alltså den djupa staten. Och det är ju givetvis så att det här är helt jättekopplat till Sverige. Alltid. Och ja, jag vet inte, det är svårt att tro att alla bara glömmer det här och tycker att nej, men det är väl okej, nu gör vi som förr. Det är bisarrt. Och Vita huset tänker att ta betalt av reportrarna när de kommer dit, för covid-testerna är för dyra alltså. De måste covid-testas varje gång de ska in. Och då svarar de, det måste vara snabba svar då i så fall. Konstigt, ja. Men man kan väl undra om det inte kommer lite, för folk inte fattar det här fortfarande då, så då kommer de väl säga då att de ska betala då $170 för testet, och så blir det analsvabb, och så kanske de börjar tänka till att nej, men vad fan är det här för någonting? Man vet ju inte, men ja. Det verkar ju bli stolgångsinspektionsmetoden som blir vad som avgör till slut. Alltså först då kanske folk börjar tänka på att deras integritet, fan, kanske blir lite, jag blir lurad alltså i det här. De kör med mig. Men som sagt, det är vad det är. Och ja, det börjar ju rätt så dramatiskt den här veckan, det måste man säga. Och det är måndag. Helgen var ju någorlunda stillsam sådär, men det är ju inga små saker om Pelosi sitter där hon sitter nu, eller HSBC blir stämda i Hongkong av Huawei. Det är ju liksom inte sådär exakt jättelitet heller. Och vilka effekter det finns sådär interbankmässigt, det vågar man ju bara, och in i skuggbanksystemet, eller vad säger man, i alla fall offshore-verksamheten via City of London och så vidare. Och det här är ju i sin tur någonting som sitter ihop med Harry och Meghan. Och ja, det är ju vad det är nu, alltihopa det här. Och det här är alltså samma SEC och IRS som håller på med Ericsson och SE-banken och Swedbank. Alltså kanske till och med en gång i fikarummet, så är inte de där igen liksom, och här är de också. De måste verkligen missa det här ordentligt alltså. Jag menar, någon kanske upptäckte då liksom det här att Armenien och Iran sitter lite ihop så där, ABB har sålt reaktordelar eller sån här kärnkraftsutrustning till Iran, och det var ju centrifuger och såna här grejer. Då var det via Siemens då, men det är ju, ja, Siemens i Finspång som var ABB förut alltså, till exempel. Ja, det är vad det är. Som sagt, det travar ju på nu. Och det är bara att hänga på. Det är bara att köra. Vi kommer att följa upp så fort det händer något dramatiskt. Vi ska ha någon liten mys
stund här. Vi tänkte kanske ta ett tisdagsmys till och med faktiskt sådär. Men att hålla lite temat lite annorlunda än från nyheter och sådär, omvärldsanalys, även om det också kommer förekomma i såklart. Men vi satsar på det imorgon tror jag, i alla fall. Och som sagt, tack för att ni gör det här möjligt. Tack för att ni följer kanalen. Går på Swish och Patreon och fördjupar er på karlnorberg.se. Och ja, med det sagt så hoppas jag att ni får en trevlig måndag. Och som sagt, jag tror faktiskt att vi syns redan imorgon. Trevlig måndag.